Du vill alltså ansöka om bidrag? Jättebra! Vi upplever att några av de mest fascinerande projekten är sådana som skapas och drivs av barn och ungdomar. Och vi vill gärna se fler sådana. Det här programmet kallas Volt. Och för att göra en lång historia kort är det ett kultur- och språkprogram för barn och ungdomar. Vilket omfattar alla upp till 25 års ålder. Det är faktiskt ganska coolt, för man kan skicka en ansökan för en kreativ idé man har. Sedan bedöms den av en expertpanel, i vilken det sitter flera unga människor. Om projektet beviljas bidrag innebär det att barn och ungdomar i de nordiska länderna får göra massor av saker inom konst och kultur. Ditt projekt kan handla om vad du vill. Vi snackar, träffar, skapar konst, föreställningar, utbyter kunskaper eller något annat som du kommer på, så länge det är något som du tar tag i och är kreativ. Om du funderar på att ansöka är det bra att veta att projektet ska vara ett samarbete mellan minst tre nordiska länder. Det här är de nordiska länderna. Sverige, Danmark, Norge, Island, Finland, Grönland, Färöarna och Åland. Så det finns massor av människor som du kan välja att arbeta med. Och ja, ditt projekt ska äga rum i ett eller flera av de här länderna. Och avslutningsvis letar Volt hela tiden efter projekt som gör en nyfiken på de olika språk som talas i de nordiska länderna. Tanken är att vi ständigt kan lära oss något nytt om språken. Det kan vara hur lika de är, eller hur de skiljer sig från varandra, eller hur de hjälper eller skälper i ett kreativt sammanhang. Vilken roll språket spelar i ditt projekt är självklart upp till dig, eftersom allt från undervisning till konstnärliga uttrycksformer räknas. Just det, nu är det kanske bäst att nämna att fullvuxna personer, ja, de är också välkomna att vara med i projektet om de vill. Okej, nu över till ansökningsblanketten. Gå till vår webbplats och läs på om allt som krävs. Skapa en ansökningsprofil, kolla upp tiden för ansökan och du är redo att sätta igång. Har du ytterligare frågor om programmet är du alltid välkommen att kontakta oss på Nordisk Kulturkontakt. Vi ser dig fram emot din ansökan.